Antarktis. Så förunderlig, bländande vacker och full av urkraft. Vår sista riktiga vildmark. Ismassornas ödsliga paradis, där bara de perfekt anpassade klarar att leva. Till dem hör inte människan. Ändå söker vi oss hit, fascinerade som vi är av det okända. För det här är en kontinent, stor som Europa och USA tillsammans, som vi fortfarande vet väldigt lite om. Ett land vars isgömmor kan berätta om både vår historia och vår framtid. Men det finns också något mer. Något som ligger på ett djupare plan än kunskapens. Och det är det som är anledningen till min resa söderöver. Mitt äventyr börjar betydligt längre norrut, i Eldslandet, i argentinska Ushuaia, världens sydligaste stad. Ingen skönhet direkt, men ändå ganska charmig tack vare den lagom slappa nybyggarandan som fortfarande genomsyrar livet här. Det känns att det här är sista utposten. Eldslandet. Här höll urbefolkningen sina eldar brinnande natten igenom. Och när den första vite mannen, Magellan, kom hit 1519 och såg dem var det vackra namnet givet. Men de vitas fortsatta inblandning i området var allt annat än vacker. En historia fylld av trångsynthet och brutalitet. Och därför finns det idag inga ättlingar efter de indianstammar som en gång levde vid eldarna. Kvar finns bara myter och legender. Som den om kalifattebären. Har man en gång ätit av dem kommer man att återvända hit. Och det kan vara bra som säkerhetsåtgärd med tanke på den resa som jag har framför mig. Tillsammans med ett 70-tal andra förväntansfulla resenärer från Sverige, Danmark och Schweiz borde jag det danska fartyget MS Disco. En brokig skara, men med en och samma dröm. Det pirrar i kroppen. Det känns så overkligt. Om några dagar är jag i Antarktis. Anderna sträcker stolt på sig en sista gång innan de försvinner ner i havet. Men de kommer att dyka upp igen nere i Antarktis. För det är ju så, allting har en gång hängt ihop. Men innan vi kommer så långt ska vi ut genom Beaglekanalen och passera nästan 100 landmil öppet hav i Drakes sund. Det är den närmaste vägen till Antarktis, men Drake är inte vilket hav som helst. Det är känt för att vara världens mest fruktade farvatten. I händerna på naturens krafter börjar jag inse vidden av historierna kring Kap Horn och Drakesund. Här har många fartyg gått under. Vågor på 25 meter mäts upp, de högsta i världen. Våra ligger som mest runt 10, men det räcker bra för att Disco, vårt fartyg, ska göra skäl för sitt namn. Avsaknaden av land är det som underblåser Drakes eld, den eviga västvinddriften. En ström som ständigt snurrar runt Antarktis, ofta med enorm kraft eftersom vind och vatten har fritt spelrum. Och det finns de som gillar det. Albatrosserna.
Vandringsalbatrossen är världens största havsfågel med ett vingspann på 3,5 meter. Det ligger en svindlande frihet i hela deras väsen. De kan leva här ute flera månader i sträck och enligt en gammal sägen bär de på förlista sjömäns själar. Och det ligger kanske något i det, för de söker sig gärna till fartyg. Men den eviga västvinddriften som med hjälp av jordens rotation snurrar runt Antarktis ger inte bara albatrossen luft under vingarna. Den fungerar också som en mur genom vatten och luft. En mur som stänger värmen ute och håller kylan inne. Och det är det som gör kontinenten till vad den är. Kylans och isens paradis. Pingviner. Rakt ner. Sen är de med hela tiden. Några hakremspingviner, smidiga som delfiner i vattnet, visar vägen. Vi kan nu meddela att vi har siktat det första isberget ungefär 3 kilometer framför båten klockan 12. Vi har passerat konvergensen, zonen mellan varmt och kallt. Och temperaturen i ytvattnet har sjunkit flera grader på bara några timmar. Och som ett tecken från ovan lugnar havet ner sig. Det spricker upp i molntäcket. Och där, Sydshetlandsöarna, det 50 mil långa band av öar utefter Antarktishalvön. Vi är framme. Hon sägs vara den kallaste, blåsigaste, torraste, mest isolerade och ogästvänliga platsen på hela jorden. Men trots det kan denna vår 7:e frusna kontinent vissa dagar bjuda på en överjordisk skönhet som är helt oslagbar. Det känns i hela kroppen. Det här är religiöst. Känslan av orördhet är bedövande. Vi har hamnat i den totala vildmarken. Vilken välkomstfanfar av 2 knölvalar. Den korta sydsommarnatten går över i gryning. Antarktis är inte alls som jag föreställt mig. Nej, det är så otroligt mycket vackrare. Mitt i all ödslighet rör det på sig. Små, bedårande, frackklädda varelser. Och de är nyfikna. För här är människan fortfarande en ovanlig besökare. På få ställen i världen kan man komma djurlivet så nära. Tiden stannar och från djupet av mitt hjärta sprider sig en värme ända ut i fingerspetsarna. Adeliepingvinen är Antarktis minsta och kanske sötaste pingvin. Som många andra pingviner behöver de barmark för att häckningen ska lyckas. Men det är inte alltid så lätt i ett land som till 98% består av snö och is. Och lika delfinlikt smidiga som de är i vattnet, lika charmigt klumpiga är de på land. Några åsnepingviner delar plats med adeliepingvinerna.
De håller sig närmare vattnet. Men det är nog bäst att vara på sin vakt. Man vet ju aldrig vad som lurar där nere. Det karaktäristiska lätet ligger bakom namnet åsnepingvin. Uppe på kullen blickar Adélie-pingvinerna ut över sitt rike och rakt in i evigheten. Plötsligt bryts vattenytan nedanför kolonin med ett frustande. En ny familj med knölvalar. Vilka djur! 17 meter långa och en vikt på 30-40 ton. Eller 3 fullsatta bussar. Jag undrar vad min puls ligger på. Men jag är inte rädd. Det finns liksom inte plats för det. Sinnena är så upptagna med annat. De är så nära att vi känner lukten från utblåsen. Jag hade väl aldrig trott att doften av gammal fisk kunde vara upphetsande. Vi umgås med ett 20-tal valar den här dagen. Men så trevligt har umgänget mellan oss inte alltid varit. Det var inte alls länge sedan knölvalen var nära utrotning. Det var i början av seklet den hänsynslösa jakten kom igång här nere. Norrmännen var först ut, men fick så småningom sällskap av britter och amerikaner. Det var en grym jakt där man tröttade ut valen som långsamt plågades ihjäl. En skicklig skytt dödar ofta sin val redan med första skottet. Men det kan då hända att det behövs både 2 och 3 harpuner för att ta koll på någon särskild seglivad jätte. I mitten av 20-talet kom stora flytande valfabriker hit. Jättefartyg som det här norska för 60 år sedan. Ombord fanns flera 100 man, alla sysselsatta med valslakt. Från valarna kokte man ut olja till matfett, smörjolja och tvål. Men också till nitroglycerin, basen i sprängämnen, hett efterfrågad under världskrigen. När det var som värst dödades 45 000 djur om året. Här bearbetas en blåval. Till slut reglerades jakten, men det hjälpte inte. 1978, på mindre än 70 år, hade 80% av alla valar dödats och flera arter var i stort sett utrotade. Det är osäkert om blåvalen någonsin kommer återhämta sig. Ja, det är en del av vår historia som vi helst vill glömma. Men minnesmärkena efter människans rovdrift finns kvar som en påminnelse. Som den här gamla valfångstationen på Deceptionön strax utanför kusten. Askan på glaciärerna och de heta källorna visar att öns vulkaner inte förlorat sina krafter. Här och runt hela kontinenten är valarna numera skyddade. Och det är enligt det så kallade Antarktisfördraget. Antarktis tillhör ju inte något enskilt land utan styrs av fördraget som tagits fram av ett 40-tal medlemsländer. Men fortfarande finns en hunger efter havets resurser och det gör att det tummas på reglerna. En bit därifrån ligger en hel hög med de mest osannolika varelser. Ett gäng bastanta damer och så en ung korpulent herre. Fläskberg som nästan till hälften består av späck och det var därför även de jagades intensivt förr. Jakten var värst i början av 1800-talet men fick läggas ner efter några säsonger. Det fanns inga sälar kvar.
Här på Livingstone Island lyckades människan i början av seklet utrota alla förekommande sälarter. Bland dem den största av dem alla, elefantsälen som ligger här precis bakom mig. Över 100 000 kutar dog svältdöden. Men idag så har de flesta arterna återhämtat sig. Och återhämta sig, det är precis vad de här elefantsälarna gör just nu. Det är inte så konstigt att de ser lite hängiga ut. De har en tuff fortplantningssäsong bakom sig. Hannen, som då mest ägnar sig åt att slåss och älska, fastar i flera månader för att kunna ha ständig koll på sitt harem. Han kan då gå ner 1/4 av sin flera ton tunga vikt. Sen äter han upp sig ute till havs, och det gäller även de lite nättare honorna. Och därefter kan de ligga så här i en månad och ömsa skinn, klia sig och rapa. Och prutta. Och då gäller det att fly fältet. Vilka fantastiska djur. Men det är först de senaste åren de har börjat föda ungar i Antarktis igen. Nästan 200 år efter människans första skövlingar. Och mycket längre än så har vi inte känt till kontinenten. Det var drömmen om ett paradis som en gång lockade hit oss. Men steg för steg förstod vi att det som låg där i söder måste vara en ofruktbar och iskall plats. Runt 1820 upptäcktes land och snart var jakten igång. Men det fanns också de som lockades av nyfikenhet, som Otto Nordenskiöld och de andra i den första svenska Antarktisexpeditionen. Ann-Marie Skottsbergs far var en av dem. Han gjorde en resa med livet som insats, utan kartor och kommunikationsmöjligheter. Och när de gick genom Antarktiksundet var de först. Jag tror inte någon hade gått igenom där tidigare. Så det var ju hela tiden lite grann att inte riktigt veta vad som väntar bakom kröken. Det måste ju ha varit väldigt speciellt ändå, att inte riktigt veta. Ja, jag tror inte vi kan sätta oss in i det. Jag tror inte, nej, men det kan man inte. Ann-Maries far, botanisten Carl Skottsberg, var bara 21 år när de gav sig iväg på sälfångstfartyget Antarktik. Året var 1901 och målet var vetenskapliga undersökningar och en del kartläggningsarbete. Innan sommaren var över byggdes en forskningsstation på ön Snow Hill. Där skulle expeditionsledaren Otto Nordenskiöld och 5 andra övervintra för att sedan hämtas upp året därpå. Men nästa sydsommar var oerhört kall och fartyget kunde inte nå stationen utan stoppades av tät packis i Antarktiksundet. 3 man sattes i land för att landvägen försöka varsko om läget, medan fartyget vände om i ett försök att nå Snow Hill från andra hållet. I land fick de 3 männen snart ge upp. De stötte på vatten där de trodde isen skulle ligga, så de fick vända tillbaka. Under tiden hade fartyget norröver mött en ny mur av packis som slöt sig allt tätare om det. Under 4 helvetiska veckor pendlade nu Carl Skottsberg och de andra ombord. Mellan hopp och förtvivlan. Skakningen blev stark. 6 pumpar spydde floder och vatten, men kampen var hopplös. Vi gjorde fast vid ett väldigt isflak och lossningen började. Resan var slut. Vi följde hennes dödskamp från iskanten. En höll hon sig flytande ett par timmar innan hon med flygande fanor försvann i djupet. Och med ett rasslande ljud störtade vatten och is in över relingen. Den musiken glömmer vi visst aldrig. Och där stod de nu, 20 man, mitt ute på packisen med 2 livbåtar. Och en var inte över. De siktade mot Polletön, men dit var det flera mil av farliga isflak. Och som sagt, vid ett tillfälle när de vaknade på morgonen så var andra halvan av flaket försvunnen med en massa madrass och grejer på. Sen hade de inte dem kvar. Så det var ingen dans på rosor. Efter 2 veckors kringdrivande på isen nådde de Polletön. Där byggde de en hydda av sten som tätades med skinn och pingvinspillning. För att klara vintern fick de utöka förråden med säl och pingvin. Sen väntade en mörk och iskall vinter. Det finns mycket målande beskrivet när de vaknade i sovsäcken och det står liksom en kupa
över dem när de har legat i det lilla andningshålet och andedräkten går ut och så fryser den så det blir som en glaskup över dem. Så det är rimfrost överallt. Och så det är helt otroligt egentligen. Och det mesta av vintern fick tillbringas i sovsäckarna. Över 40 grader kallt kunde det vara med vinande snöstormar. Och där var de nu utspridda på 3 ställen, ganska nära men ovetande om varandra. Skottsberg på Polletön, Nordenskjöld på Snow Hill och så de 3 männen i Hoppetsvik som hade det allra värst. Pingvinsoppa och stekt pingvin var den stående menyn. Sältran användes som bränsle och deras lilla hydda fylldes med fett och sot. Många som övervintrar här blir sinnessjuka, men de förlorade otroligt nog aldrig hoppet. Till våren var de tvungna att ge sig av mot Snow Hill innan isen skulle gå upp. Om fartyget hade gått under skulle ju ingen veta var de befann sig. Men när de dyker upp känner Nordenskjöld inte igen dem. Någon tror att de tillhör ett okänt antarktiskt naturfolk. Lite senare ser Skottsberg hur några av hans kamrater ger sig av mot Snow Hill. Han tänkte för sig själv då att jag måste det inte hända dem någonting nu, för hur ska de då veta var vi finns som sitter på Polletön? Men en argentinsk räddningsexpedition når Snow Hill före dem och eftersom isläget är kritiskt måste de genast ge sig av. I sista sekunden dyker männen från Polletön upp. En dag senare och det hade varit för sent och Ann-Maries far hade fått stanna kvar i Antarktis. Men nu slapp han det. Det hoppar i land, jublet är oändligt, frågor och svar haglar i luften. Där kommer Karl Andreas och häller i åt mig en sup zoologisk sprit. Bordman har några sockerbitar, 1000 bit choklad och en cigarett. Ibland så nästan killar i magen när man tänker på hur det kändes för dem. 92 år efter förlisningen av Antarktik besökte Ann-Marie själv stenhyddan där hennes far övervintrat. Det han gick igenom i början av seklet måste vara ett av de mest dramatiska äventyr någonsin. Och det slutade lyckligt och framgångsrikt. Tanken svindlar när min resa glider vidare mot Isbergskyrkogården. Tänk att något så vackert kan vara så förrädiskt. I Antarktis dominerar isen. Kontinenten täcks av jordens största inlandsis, i snitt 2 kilometer tjock. Det är 90% av all is i världen. Det har tagit årtusenden att bilda den, för det snöar lite. I inlandet är nederbörden inte högre än i Sahara. Där inne smälter inte isen, och det är därför den fungerar som ett fruset arkiv som kan berätta om gångna tider. Men för leopardsälen ute vid kusten har det blivit varmare. Om det beror på naturlig klimatvariation eller mänsklig påverkan är man oense. Kanske är det en kombination. Resan börjar närma sig slutet, men först ska vi besöka några av Antarktis mest charmiga invånare. De med en liten rem under hakan. Visst kan Antarktis på sina håll kännas ödsligt, men det finns också ställen där man definitivt inte behöver känna sig ensam. Här har jag sällskap av hundratusentals hakremspingviner. Det är kärlek vid första ögonkastet. Och titta, han verkar inte helt ointresserad.
Vem har sagt att Antarktis inte har någon civilisation? Det är mitt i hakremspingvinernas rusningstid. Den svarta filen går upp med mat, den vita filen ner mot havet för att hämta mer. Andra är på friarstråt. En sten kan vara öppningen till en honas hjärta. Och det är bråda tider, för sommaren är kort och det gäller att få ut ungarna snabbt innan vintern är här igen. 300 000 hakremspingviner delar plats, så det är inte alltid så lätt att hålla sams. Det är ett tufft liv de lever. Jag kan inte annat än beundra dem. Så fulländade att de klarar att leva under de extrema villkor som råder här. En vinter var det 89 grader kallt i Östantarktis. Vi människor skulle inte ha en chans att klara oss här utan hjälpmedel. Och tur är väl det, för annars skulle inte Antarktis vara vad hon är idag. Vild, vacker och egensinnig. Och det är vår skyldighet att se till att hon får fortsätta vara det. Turism i liten skala är ett sätt att öka medvetenheten. För vi behöver Antarktis för att få balans i tillvaron, få perspektiv på oss själva, vilka vi är och vart vi är på väg. Utvecklingen går fort och framtiden är oviss. Hur den blir är det bara vi som kan avgöra. Nu förstår jag vad Otto Nordenskiöld menade med polarbakterien. Den som en gång varit här är smittad och kommer för alltid känna en intensiv längtan tillbaka.